There is an essential need for crisis intervention skills within the Swedish Armed Forces. An increasing part of military personnel are stationed abroad on international assignments, and many of them experience stressful and traumatic situations while on mission. How people are affected by such events is individual and depends on things like previous experiences, ability to handle stress, and psychological stability. To avoid psychological damage from traumatic experiences, a well-structured crisis intervention system is important. Debriefing conversations are one part of this system. Today, debriefing education and training is conducted in a classroom environment. First, the course students attend lectures and classes where theories on the subject are discussed. After the theoretical introduction, the students are shown an example of a debriefing session between a victim and a debriefing specialist. This lets them observe the methods and structure of the conversation as an outside viewer. Nej, jag vet inte. Jag tänkte nog inte så mycket alls. Man stod mest och väntade bara på ifall han skulle komma in och bara... Next, the participants are divided into groups of 3 in which they take turns talking about an event they have experienced. One person acts as the debriefing specialist, and one person observes the conversation in order to give feedback afterwards. Du ställer en del frågor som var öppna, men det var några slutna också. Som till exempel, vad hände sen? Liksom, fick ni någon vila efter den här händelsen? Och det är i princip en ja och nej-fråga. Eftersom att han säger ja. The Land Warfare Center is now considering conducting parts of the training online. Skulle vi få ut den här utbildningsmaterialet online så ser jag flera fördelar faktiskt. Och den första jag tänker på är tillgängligheten. Att ett kursmaterial som nu används inom ramen för en närundervisning blir tillgängligt för många fler. Så att vi skulle kunna nå fler personer helt enkelt utan att vi gör mer jobb för det. Sen finns även aspekten av kvalitet då, och då ser jag att individen som går kursen hos oss kan förbereda sig mycket mer. Göra en individanpassning till var man lägger ner då mycket möda på studierna eller vilka avsnitt man kanske går igenom lite mer översiktligt utifrån sin egen kunskapsnivå. Och sen så ser jag också som lärare så får jag väl förberedda elever till min kurs och kan alltså lägga utbildningen på en högre nivå och börja där istället. När man lägger upp en onlineundervisning så gör man ju på samma sätt som i närundervisningen egentligen. Man tittar på målet och syftet med vad utbildningen ska leda till. Och här tycker jag det finns vissa fördelar med onlineundervisningen. En enkel sak att göra det är att ta föreläsningsmaterialet och teorierna och göra om det till en undervisning som ligger online. Det kan vara från det enklaste till någonting mer interaktivt för eleverna att ta tag i. Man skulle också kunna då ha vissa fördjupningsdelar i det materialet som man inte hinner med i den vanliga närundervisningen. Där den enskilde då efter intresse eller behov kan gå lite djupare. Sen ser jag också en fördel skulle vara den här förevisningsövningen som vi har i lektionssalen och vi gör ett samtal live helt enkelt inför hela auditoriet. Det skulle man kunna göra i form av en videofilm där man går in då lite mer detaljerat på detaljer. Man kan kommentera saker efterhand som de sker i samtalet. Och det skulle kunna ge en bättre och tydligare bild på hur ett, kallar det för idealt samtal, går till metodmässigt. Går man sen vidare med metodutbildningen så skulle man också kunna ha olika case som man diskuterar med varandra via forum på internet. Där man värderar och reflekterar över vad det här är ett bra samtal. Vilka fel gjorde samtalsledaren? Vad var det han gjorde som stöttade samtalet helt enkelt. Det finns ju också möjligheter när man är inne just i och använder film så kan man ju bli väldigt detaljerad och göra många exempel på hur det ska gå till och även då i och för sig hur det inte ska gå till.
Och här skulle man kunna använda det för att belysa frågetekniken med öppna, slutna frågor till exempel. Det onlineundervisningen inte kan ge oss, som jag ser det i den här kursen, det är ju att ersätta mötet mellan människor. Själva samtalsutbildningen är ju verkligen, det är just det handlar om. Att människor möts, att man ser varandra i ögonen. Man ska kunna avgöra kroppsspråk, man ska kunna avgöra svaga signaler i tonfall och liknande för hur mår den här människan. Där krävs den här träningen, att vi verkligen träffas och pratar med varandra. För det är en förmåga som utvecklas i den träningen helt enkelt. Däremot så kan ju onlineundervisningen, som jag sa tidigare, faktiskt förbereda de studerande väl för den här uppgiften så att vi kan börja träna på en högre nivå när de väl kommer.